har tänkt mycket på det här. Jag tycker att det är helt knasigt. Det liksom förstärker hela den här grunddynamiken i kapitalismen. Och så bara mer och mer och mer. Det ska ju vara progressivt. Alltså, den som betalar tjänar mer ska betala ju mer skatt. Vad tycker jag om det? Totalfält. De måste betala mer. De rikaste måste betala mer. Så att de har ju liksom så att de kan bidra. Parallellt med klimatet så tror jag att ökande klyftor är samhällets största problem. Nej, jag tycker inte det. Sen ska det ju löna sig att jobba och tjäna pengar också. Ja, det är de. Tyvärr. Ja, jag märker att klyftorna är större och större hela tiden. Ja, det är bara att titta dig runt så ser du. Det är hemskt, tycker jag.